Linda Hallberg här och välkomna till Bang & Beauty. Idag så har jag en speciell gäst med mig. Tjena, Mohombi här. Det är jag som idag ska bli sminkad utav Linda här. Ska bli en härlig upplevelse. Ja, det är inte första gången jag blir sminkad, men det är första gången som man verkligen... Det handlar om att jag ska bli sminkad. Ja, precis. Så det är rätt coolt. Ja, så jag tänkte liksom kombinera den här grejen med att fråga ut Mohombi lite om lite sminkrelaterade frågor och sminka honom helt enkelt så att ni får veta hur man kan sminka en kille till exempel en plåtning. Så, då kör vi då. Då kör vi. Jag antar att du är van vid att bli sminkad. Ja, alltså det är ju många tillfällen man får nu i princip. Alltså det är med jobbrelaterat. Ja. Man ska vara på något event. Mestadels så är det videoinspelning. Mm. Video, photoshoot, det ska jag göra imorgon till exempel. Så det, för att sova med det här, kommer det att jag skulle inte rekommendera att sova med det på. Okej. Okay. Mm. All right. Jag börjar med i alla fall att smörja in lite grann. För det behöver jag nog kunna smörja in ansiktet. Ja. Och sen så ska jag börja med det som faktiskt de flesta killar gör på en daglig basis. Det är att plocka ögonbrynen. Jag fick en läsarfråga till dig. Mm-hmm. Plockar du dina egna ögonbryn? Nej, jag plockar inte mina egna ögonbryn. Det händer ibland att jag plockar någon annans. Okej. Ja, det har hänt många gånger. Jag har många systrar. Okej. Så att man får vara lite offer ibland. Men då tränar man sin precision. Ja, men visst. I alla fall, jag tänker när jag plockar en killes ögonbryn är att jag vill inte göra det perfekt liksom, utan jag vill ändå att det ska se manligt ut, så jag vill inte få de här supersmala kvinnorögonbrynen, utan det ska se manligt, det ska se lite, inte ojämnt, men det ska inte vara för jämnt liksom. Nej, precis. Ingen är perfekt. Nej, precis. Perfektion och tråkigt. Där har du det. Så det är väl just det här just McDonald's-ämnet som de flesta killar har, och tjejer faktiskt också väldigt mycket. En som har hombit. Ja, men precis. Och du varken gråter eller nyser? Nej, jag kan inte gråta eller nyser. Jag håller med. Jag gråter senare. Precis, när vi stänger av kameran. Vilken är din bästa sminktabbe? Har du varit med om någon sån här riktigt hemsk grej med någon make-up-artist någon gång? Alltså, jag har ju liksom hållit på med underhållning länge sedan jag var väldigt ung. Och när, det är en grej som jag inte brukar riktigt sticka ut med och prata med, men jag kan göra det nu när vi är i det här sammanhanget. Ja. Och det är att jag har spelat teater och musikal. Aha. En period av mitt liv. Och då var det ganska mycket sminkning. Det var inte att jag skulle se manlig ut, utan jag skulle se kvinnlig ut. Aha. För min roll... jag spelade transvestit helt enkelt. All right. En gång i tiden. Och ja, nu när man blir lite äldre så är man liksom inte riktigt lika... Man skäms liksom inte att berätta. Nej, men det är ju så. Det brukar... Det här är något som jag står för. Så då var det en jättelång sminkning, men alltså total förvandling av mitt ansikte. Vad roligt. Så att, det var inte riktigt en tabbe så, men jag kan ju berätta att när min familj kom och skulle se min uppträdande så kände de inte igen mig. Oj. Det tog ungefär en halvtimme att hitta mig på scen. Jäklar! Så att det var en tabbe lite grann på det sättet att jag liksom inte ens min egen familj kände igen mig. Det är lite spännande faktiskt. Mm. Men som sagt, det var ju en period i mitt liv som jag är som är placerad. Mestadels nu så är det snabb sminkning. Ja. Din killa ska inte behöva så mycket. Nej, alltså, jag tycker inte det heller. Liksom. Alltså, jag tycker det är allra snyggast när man jobbar med liksom en bra bas. Mm-hmm. Så att man inte blir blank i ansiktet. För man, alltså, står man på scen, man svettas och så vidare. Precis. Just så att man får bort det här glansiga. Ja. Och eventuellt liksom då att man plockar ögonbrynen. Vissa de groomar ju till skägget. Nu har inte du så jättemycket skägg. Men... fixa till det så att inte det står åt alla håll och ja, men sen tycker jag faktiskt liksom att jag tycker ändå att nej, men man ska se ut som man ser ut fast bättre liksom. Så man behöver inte ha så där jättemycket, man behöver inte se helt photoshoppad ut. Nej, men jag håller med. Alltså personligen tycker jag att
bäst om när jag ser lite naturlig ut. Mm. Såklart så ska man inte liksom sticka under stolen med sätt. Liksom, man måste ju få bort vissa... Ja, men det ska bli klint. Ja, precis. Ibland har man en fille ändå, en kompis som hälsar på. Då vill man inte att han ska synas. Nej, följa med hela livet. Det jag gjorde nu, jag smörjde in det med en kräm som gör att små porer och fina linjer försvinner. Så att man blir slätare i ansiktet. Och nu kommer jag att köra lite concealer under ögonen så vi får titta uppåt. Det här är väl också som många killar faktiskt gör dagligen. Just nu vill jag passa på att gråta här. Ja, precis. Får jag göra det nu? Ja, nej. Nej, men just för att få bort de här mörka ringarna så att man ser lite piggare ut. För man gör ju det. Och som artist, jag kan tänka mig att du reser mycket. Du kanske sover dåligt och så vidare. Man stressar mycket. Det syns på huden om du blundar. Så att därför är det faktiskt det här som nästan gör mest. Alltså hur är det där? Jag undrar det där med killar och smink. Och... Mm. Jag har ju förstått att det är väldigt vanligt. Mm. Hur pass vanligt? Alltså hur, om du skulle säga typ 10 killar som du känner, hur många sminkar sig? Ungefär hälften. Okay. Ja, mer eller mindre faktiskt. Inte sminkar, alltså kanske lägger mascara och så vidare, men alltså just concealer under ögonen, kanske lite puder i ansiktet, plockar ögonbrynen, lite sådana grejer liksom. Jag fattar. Så det är ju mycket, mycket vanligare nu än vad det var för 10 år sedan. Mm. För nu är det inte tabu på samma sätt nu att sminka sig som det var då. Nej, precis. Alltså jag har ju rötter från förutom Sverige, min mamma är svenska och min pappa är från Kongo, så att man kan ju säga att jag har ett bikulturell på något sätt, för jag känner till båda mina kulturer nästan lika bra. Ja. Fast jag är mest uppvuxen i Sverige. Men jag kan ju säga så att det är inte lika vanligt i Kongo. Nej. En kille som ska sminka sig, det går egentligen i dagsläget fortfarande helt kort. Det här är ju inte ovanligt. Men någon dag kanske. Kanske. I alla fall en bra business. Ja, men faktiskt. Sen så hade jag en läsarfråga till. Mm. Och det var vad du tycker är snyggast på tjejer. För look, om du gillar mer en naturlig look. Mm. Eller om du är en röda läppar eller sotade ögon killen. Vad föredrar du hos en tjej? Jag gillar när man inte ser att... Alltså... Det ska inte se ut som att tjejerna har spenderat alldeles för mycket tid med att sminka sig. Sen vet vi att vissa tjejer kanske gör det fast det ser inte så ut. Den är osminkad sminkning. Ja, men precis, och det kan jag tycka om för att då ser man clean och fräsch ut utan att det är för mycket. Precis. Ser naturlig ut men lite uppgiftad, lite fräsch. Så att, ja, det är lite min look. Mm, precis, det som ligger i modet just nu kan man säga. Okej. Okay. Yes. Det jag har gjort nu, det är att jag har blandat en foundation från Makeup Store som heter Sand med ett serum från MAC som heter Prep and Prime. Okay. Bara för att få en lite tunnare foundation, för jag vill inte att det ska täcka så jättemycket. Som sagt, jag vill inte ha den här Photoshop-känslan, utan jag vill ändå att huden ska synas lite igen. Mm-hmm. Så då blandar jag helt enkelt istället för att köra en foundation rakt på. Cool. Yes. Och sen så kommer jag att använda puder för att matta ner så att du inte blir blank i ansiktet. Nu ser det här jättevitt ut, men det kommer att smälta in i huden när du får det på dig, för det är helt genomskinligt. Vet du vad, jag kan nog prata för många av artister som jag känner och sådär, när det kommer till sminkning. Så är det faktiskt den stunden på dagen när man verkligen kopplar av. Är det så? Ja. Mm-hmm. Man får sitta i en stol halvtimme, snacka om allt och inget och bara kunna vara sig själv och njuta och bara slappna av. Det är nice. Ja. Så tack för den här stunden. Ja, titta uppåt. Ja, det är bra. Mm. Jag kan tänka mig det faktiskt. Själv liksom sitta hos frisör och så sitter man nästan och somnar. Ja, men precis. Så, där har... Lite ompistat. Ja, där är själva basen. Mm. Så nu så ska jag lägga ögonbrynen på plats genom att lägga en bryngelé. Så, just så att brynen de håller sig på plats och inte faller ner eller sticker upp eller ja, är överallt i hela ansiktet. Mm. Som de har en tendens att
ibland. Det här kan man även lägga på ögonfransarna. Vissa killar använder ju mascara. Du har väldigt mörka fransar själv. Så att man kan lägga en bryngelé bara för att liksom öppna upp ögonen lite grann för att få liksom en bättre blick. Så jag kommer lägga detta på dina ögonfransar också. Okay. Med en annan borste. Bara för att få lite mer sting i blicken så att säga. Och sen så kan du få titta uppåt. Mycket tillit måste man ha. Ja, precis, precis. Det var därför jag frågade dig om du hade fått en pensel i ögat innan man gång. För det är många som har det. Ja, det kan jag tänka mig. Mm. Just när det är så känsligt område där med ögat. Ja, man är inte van vid att kanske få, eller du kanske är van vid det, men... Nej, jag har fortfarande svårt med... Med ögonen? Svårt. Ja, ögonen. Ja. Nu ska vi se, nu ska jag lägga lite shading för att framhäva dina kindben till exempel och din näsa. Nej, fram med dem bara. Yes! Nu är det här jättetrasigt här, men det är Anastasias Contour Kit som jag kommer att använda och för att shada ansiktet med. Alltså för att få fram kindben, näsrygg, lite panna och så vidare. Så nu lägger jag liksom som en skugga precis under kindbenet för att få fram kindbenet igen. Jag har ju redan väldigt markerade kindben, men man kan alltid markera dem mer. Exakt. Och sen så kan man då även lägga precis vid näsryggen, vid sidan av näsryggen för att få fram och få mer form på näsan också. För att få den att se skarpare ut. Det är lite såhär Kim Kardashian contouring på det. Och sen så kommer jag även lägga för att liksom rama in ansiktet. För när man lägger en foundation i ansiktet så det blir det liksom en och samma färg i hela ansiktet, vilket man normalt sett inte har. Bara för att få lite mer form i det. Så att det inte blir så platt. För det är det man kan se till exempel många tjejer gör. De lägger en väldigt, väldigt täckande foundation i hela ansiktet och ingenting mer. Och då blir det verkligen bara som ett platt ansikte. Det finns liksom inget intressant där. Och det är likadant för killar. Att det kan behövas lite contouring, lite shading, kanske eventuellt lite rouge. Om man vill ha lite så här frisk och fräsch look. Vilken konst. Blunda igång. Så. Kanske går bra den här gången. Ja, men precis, eller hur? Jag ska faktiskt även sminka ner på halsen lite grann. Bara för att liksom få samma färg hela vägen. Och då till exempel om man blir fotograferad eller ja, fotograferad i blixt till exempel, så ser man väldigt, väldigt tydligt om det är så att det är en annan färg på halsen och i ansiktet. Och även öronen, så de ska jag ta nu allra sist för att jag vill inte måla öronen med samma pensel som jag använder i ansiktet sen, så jag tar det sist. Jag liksom inte har öronvax i ansiktet. För att öronen har ju faktiskt en tendens att bli röda när man är varm. Så då är det faktiskt jättebra att sminka öronen om inte håret ska täcka för. Nu har inte du jättelångt hår. Så vi målar öronen. Då får de också samma färg liksom som ansiktet och halsen och allting, så att det är en konstig grej där. Har du några funderingar annars? Nej. Jag vet inte om jag kommer komma ihåg allt, men jag tror jag lärt mig ett annat ändå. Ja. Var det någonting du kände att du hade full koll på sen innan, och var det någonting nytt du lärde dig? Den nya var lite... Det här att du har gett mig Kim Kardashian-näsa, det tycker jag är ganska intressant. I cannot wait att titta mig själv i spegeln. Just det. Ja. Skuggor och sånt, viktigt. Ja. Jag tycker om fotografi och sådär, så
jag vet ju om att skuggor kan i princip ändra ner skepnad. Ja, men faktiskt. Så det är bra att du tänker, alltså du bara tar läkaren att man får tänka på det också. Mm. Ja, nej, det här är väl ganska basic. Liksom hur man kan... Hur man kan sminka en kille till en plåtning till exempel utan att han ska se alldeles photoshopad ut. Alltså han ser ut som... Alltså han är sminkad men han ser fortfarande ut som en... Ja, en snyggare version av sig själv. Så... Tack! Gillar ni det här så måste ni ju... Bästa väg! Ni måste gilla klippet förstås och prenumerera på Banger Beauty. Och du har också en YouTube-kanal. Boom Bang Bang Beauty med Linda och Ombi. Följ oss, jag heter Mohombi så det är ganska lätt. Det går inte att missa mig på nätet. Facebook, Twitter, Instagram. Allt det där. Trevlig sommar på er. Grymt, ha det bra. Hej då. Bye. That is the reason why you feel so blue. Just wanna tell you I will show you that I could be your Mr. Bright.